Göteborgs stads högste ansvarige för flyktingmottagande, Veronica Morales godkände utbetalningar på över 11 miljoner kronor till flyktingjätten Hero efter att hon själv rekryterats till bolaget som toppchef trots löften om att hon inte skulle ha med bolaget att göra. Efter att hon fått jobbet på koncernen så var kommunens besked att hon skulle avbryta kontakterna med sin nya arbetsgivare i sin roll som verksamhetschef på kommunen. Men så blev det inte. Social resursförvaltnings ledning drog aldrig in Veronica Morales attesträtt, alltså rätten att godkänna utbetalningarna hon gjort till Hero. I och med det så hade hon kvar det yttersta ansvaret för att se till att fakturorna från Hero var korrekta. Och trots sitt löfte om att bryta kontakten med den nya arbetsgivaren så godkände hon utbetalningar till sin nya arbetsgivare på 11,3 miljoner kronor under den tre månader långa uppsägningstiden på kommunen. Pengarna avser i första hand betalning av boendeplatser för ensamkommande barn och unga. Mikael Ivarsson, som är socialresursförvaltningsdirektör var den som tog emot Morales uppsägning. Han vill inte gå in för mycket i frågor som rör utbetalning med hänvisning till den pågående förundersökningen om utbrott som riksenheten mot korruption inledde tidigare i veckan. Veronica Morales själv svarar per sms att hon inte vill kommentera någonting i avvakten på resultatet av den pågående förundersökningen.